Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska jag göra ingenting mindre än en beauty swap med jättefina Johanna Jonsson. Johanna har en egen YouTube-kanal här på YouTube och hon gör också jättemycket skönhetsrelaterad content. Idag hade vi tänkt att vi skulle göra en beauty swap. Jag har fått ett paket som jag inte har öppnat här. Det här är då från Johanna och vi satte en budget och ett mission. Vi skulle skicka till varandra ett fullt ansikte med smink av sånt som vi inte har testat inne, med undantag för foundation och concealer och så då, givetvis på grund av färger. Och idag tänkte vi nämligen att vi skulle testa allt det sminket och se vad vi kan komma upp för med look. Johanna har ju givetvis gjort den här videon också på sin kanal. Vi kanske har tolkat saken lite olika, det gör ingenting, det kommer bli jättekul. Men tanken är helt enkelt att vi har skickat varsitt paket till varandra. Det här är heavy, heavy, heavy. Och det ska bli så himla roligt att testa det här. Så det här är alltså mitt helt enorma paket. Det är tungt som sagt och jag tänker helt enkelt att vi kör igång, där jag testar saker som Johanna har skickat till mig. Missa inte att följa Johanna på YouTube och Instagram. Jag länkar alla hennes sociala medier här nedanför givetvis, så kan ni springa och kika och framförallt kika på hennes video med det paketet som jag har skickat till henne. Men nu tycker jag att vi hoppar in. Okej, så här ser det ut på insidan då. Här är en stor ögonskuggspalett på toppen och massa andra. Jag tror jag organiserar det. Gud vad fint papper hon har valt. Jag tänkte att jag ska organisera det här framför mig. Jag vet inte, jag kommer ta dem liksom per kategori, alltså när jag kommer till ögonskuggan etc. Så kommer jag göra det. Så jag plockar upp det här på bordet framför mig och sen så får vi se hur det känns. Ni kan ju få vara med för sig. Eyeliner, setting spray, ögonbrynsgelé, blush, mascara 1 och mascara 2. Oj oj oj, mascaror hörni. Hon, jag kan spoila nu, hon har fått lösa konferenser av mig, för det är ju min grej, det vet ni. Bronzer, liquid lipstick, primer, det antar jag är till ansiktet då, läpppenna. Och sedan, ska vi se, sedan så är det tre stycken lappar där det står foundation, löspuder och concealer. Jag skickade med en liten lapp till henne och där skrev jag bara på ungefär vad jag tyckte att hon skulle använda för någonting. Jag vet inte riktigt vad som står på dem här, jag tänker att jag öppnar dem när vi kommer till de stegen. Ska vi se nu då, jag måste väl lägga dem i någon typ av ordning här. Men jag är ju en sån här jävel, ska jag göra som jag vet att Johanna gör i ordning eller ska jag göra min egen ordning? Men hon har inte skrivit något om det vad jag vet, så jag kommer börja med min egen ordning och det är ju ögon. Så nu ska vi se här då, primer lägger jag här, blush, eyeliner, jag kanske, eyeliner kanske måste ha snart då. Läpppenna och liquid lipstick kan ju ligga ihop. Highlighter och bronzer och blush kan ju ligga tillsammans. Setting spray kan ligga där, ögonbrynsgel kommer väl. Den är frågan om jag ska börja med den nu, för att jag gillar ju att trycka fast mina ögonbryn. Och så mascarorna nu då, så det som jag ska använda här i första etappen är då eyeliner, mascaror, sjukt, ögonbrynsgel och ögonskuggspalett. Och vet ni vad, jag tror faktiskt att jag börjar med ögonbrynen, jag gillar ju att göra dem först. Så här ser den alltså ut, jag kommer börja med att rycka den här lilla lappen då. Du känner såklart igen den, brynen kommer sitta som du vill hela dagen lång. Det är ju ett väldigt bra, det är ett bra betyg, tror jag. Vad är det här då? The gel. Ah! The brow gel. Jag har nog testat den här någon gång tror jag, men det är väldigt väldigt länge sedan. Det här är alltså The Brow Girl ifrån, det är Tonya Crooks som har gjort de här. Och jag har haft en sån här någon gång. Så här ser den ut, men det är väldigt länge sedan. Jag har ingen aning och jag, min preferens på bryn har ändrats extremt mycket sedan dess. Den är också inplastad. Oh, det är så kul att ha så mycket nytt smink här. Så än så länge, mycket bra. Det jag kommer göra då är, det var ju tur att jag gjorde den här första. Först kommer jag lägga på produkt på brynen. Som ni ser, ganska mycket för att jag har mycket bryn. Väldigt stor applikator. Och sen trycker jag så här. Och sen går jag in en gång till. Okej, okay, I like it I think. Jag ska försöka inte berätta allting som jag har valt åt Johanna, men jag är ju sugen alltså. Okej, kolla. Det tror jag kan bli bra. Det kommer inte så mycket av, alltså man måste gå in ganska många gånger för att få produkt, men jag tänker kanske att det är bra om man har lite mindre bryn än vad jag har. Jag gillar det tror jag. Jag måste se kanske på min minispegel.
Än så länge känns det bra. Det ska bli kul att se hur den torkar när allting är färdigt. Jag gör det andra brynet också. Så nu är de på. De ska få torka ordentligt innan jag pillar på dem någonting mer. Men jag brukar som sagt stryka dem lite uppåt. Sen kan man alltid borsta dem lite neråt igen sen. När de har torkat ner lite. Men jag gillar ju verkligen att ha lite mer bushy brows. I like it a lot. Än så länge känns det bra. Den känns inte crusty eller så. Men vi ska se hur den torkar. Vi kommer tillbaka till browgelen om en stund. Jag kommer använda min egen ögonskuggsbas. Det pratar vi om. Men först så ska vi öppna ögonskuggspaletten. Det här står det. I den här så står det. Jag älskar verkligen Beauty Beast paletten. Men den har jag inte testat själv. Verkligen min typ av färger. Och jag tror att den kommer passa dig perfekt. Till skillnad från dig, Johanna. Så har jag testat väldigt mycket ifrån Beauty Beast egna skuggor. Men eftersom det är en mer neutral variant. Ooh, 42 color palette. No! Jo, det är en som jag inte har. Jag trodde det var den färgglada. Det här är Fiery. Den har jag inte testat. Så här ser den alltså ut. Jag har ju den färgglada. Jag har nyligen gjort en video på den. Det är en av mina absoluta favoritpaletter av all time. Wow! Du kommer få en chock med din. Oj. Gud, vilken fin utsida. Kolla. Åh, wow. Vilken jävla fin ögonskuggspalett. Jag tänkte ta Beauty Base 42 color till dig, men den var slutsåld den dagen som jag skulle beställa. Så jag tog en annan favorit, men alltså wow. Jag vet inte ens var jag ska börja, I love it. Jag ska göra något ganska nedtonat tror jag, för det är verkligen Johannas vibe tycker jag. Men vet ni vad, jag ska springa och hämta min ögonskuggsbas och sen kör vi igång. Dagen till ära så har jag använt Soft Ochre Pro Longwear Paint Pot. Jag vet att Johanna använder den här, jag har den i Soft Ochre, jag har den i massa färger. Men det här har ju varit en av mina absoluta favorit ögonskuggsbaser någonsin. Jag vet inte hur många såna här tuber som jag har gått igenom, eller burkar som jag har gått igenom. Och jag vet att Johanna brukar föredra det, så jag tänker att jag kör på det. Och annars vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Jag tror att jag ska göra en ganska klassisk. Jag har ju nu då verkligen plöjt Johannas kanal. Och gillar ju det här som jag också gillar, ni vet. Det är mörkare, det är bruna, varma bruna, bronsiga färger. Det är mörkt i ytterkant, det är skimrigt framåt, det är ljust. Hon gör jättemycket fina looks, men just det här tror jag är lite av hennes signum. Och jag älskar det. Det är verkligen så himla fint. Så det tänker jag är precis vad vi ska göra idag. Vilken typ av pensel ska vi använda då? Jag tar det här. Det här är Sigma E25. En av mina absoluta favoritpenslar. Och jag kommer börja med någonting brunt och mörkt tror jag, relativt mörkt. Jag tror att jag kommer ta den här som heter Marocchino. Inte det, Marocchino Bears. Alltså, vad heter det? Men typ som körsbär. Marocchino Cherries kanske det heter. Oh, holy pigment. Jag hoppas du beställde en sån här till dig själv, Johanna, för att gorgeous. Jag vet ju typ redan att jag gillar formulan på den här, eftersom jag vet att jag älskar den färgglada så himla mycket. Men wow. Kolla pigmentet. Om ni undrar vad jag hade för rosa på ögatfästen, så var det en stain ifrån igår. Jag hade väldigt väldigt lila ögonskugga på mig igår. Och det satt kvar på mina ögon. I really love it. Jag swipar bara av själva penseln i min lilla sån här grockeruck som tar bort skugga. Sen går vi in med någonting lite varmare tror jag. Kanske hot sauce och koi. Jag tror att jag blandar ihop dem och lägger precis med samma pensel, bara då precis över det här. Åh, fy fanken vad fina. Jag brukar ju som sagt lägga på lite först och sen börja svepa. Gud vad tung den här paletten var att hålla i hela tiden. Jag drar in det lite grann över det mörka. När jag har fått det på plats relativt där jag vill ha det och bländat lite grann, så går jag in med en fluffigare pensel. Det här är en Morphe M441. Och tar lite av den ljusare av de två som jag använde. Och hjälper bara till att blända alla längst upp. Undrar hur stressad Johanna är av så mycket färg som hon fick av mig. Och vet ni vad? Hon fick bara matta skuggor också. Jag tyckte att det skulle vara jättekul att se. Hon är ju så duktig. Det ska bli så kul att se vad hon får ihop med skuggorna liksom. Alltså jag älskar det här. Det här är så fint. Jag tar en platt pensel nu och så ska vi ha två stycken olika skimmer tänker jag. Jag tänker kanske den här som är lite bronsig typ. Och nej, vi tar den här som är lite mer bronsig. Den tar vi. Och
den här All That Glitters. Och så bygger jag då från mörkt till ljust. Jag tänker också att det här kommer passa perfekt, den här typen av look med en eyeliner alltså. Jag är som sagt inte chockad, för att Beauty Bay gör helt galet bra skuggor. Riktigt bra val, Johanna. I'm excited. Jag gillar att jag bara, det här är väldigt neutralt och enkelt. Och så bara, fast är det så neutralt, lirar du? Tror inte det är det. Så fint. Åh, den här ljusaste. Jag är så taggad vilken highlighter hon har valt. Det är ju, ni som följer mig vet ju att det är ju cirka det bästa jag vet. En rolig highlighter. Jag har ju dock testat, tycker jag, allt på marknaden. Superfint än så länge, jag är supertaggad. Jag kommer givetvis använda lite skuggor under ögat, men det gör jag sen när basen är färdig. Vi går vidare till eyeliner lite då, men ögonskuggspaletten. Fantastiskt. Jag är så himla imponerad. Alltså jag, eller imponerad är jag egentligen inte, jag visste att de här skulle vara bra. Så det är sant. Eyeliner då. Det har aldrig varit så enkelt att sätta på eyeliner som nu. Skriver Johanna. Det är så kul att öppna paket. Oj! Jag är lite chockad, fast ändå inte. Det här är en eyeliner från NYX som heter That's the Point. Och om ni följer mig på kanalen så vet ni att NYX Epic Ink Liner är min absoluta, absoluta favorit. Jag visste inte att NYX gjorde en till i pennform. That's the Point Hella Fine Artistry Liner. Åh, jävlar! Vad liten ut. Jag tror att jag kommer tycka det här är svårare än min vanliga eyeliner. För att jag är van att bara, shwoop! Vi kör en liten eyeliner, hörni. Och snacka om ultra fine, man får ju fylla i sate. Svart som natten, hörni. Okej, snacka om att den är smal alltså. Snacka om att jag var ovan vid det. Snacka om att jag borde hålla käften när jag gör eyeliner. Jävlar vad smalt det blev. Alltså, som sagt, jag är van att mer swoopa över hela locket alltså, bara hopp. Det kan man ju inte göra med den här, men undrar hur fin den håller sig över tid. Det är ju som en fälttipp, de brukar bli lite shwoopli shwoopli över tid. Men vid första anblick så var det här fantastiskt. Förutom det faktum då att jag inte tycker att jag passar i eyeliner, så jag gör som sagt inte eyeliner så ofta på mig själv. Men wow. Jag behövde inte, vad ska man säga, skakade någonting. Den är jättesvart, den är också matt svart, vilket jag tycker om. Shit alltså. I love it. I love it. Det var också helt fantastiskt. Hur känns mina bryn nu då? Alltså jag vet inte om jag tycker att de sitter så himla bra alltså. Jag vet inte om det är för att jag har så mycket bryn att den inte orkar riktigt. Men kanske. Alltså brynen är ju liksom inte fula. De verkar sitta där de ska. Jag ska ge dem en chans till att torka ner ordentligt. Men eyelinern, hörni. I'm shook. Jag visste som sagt inte ens att de hade den här. Du vet, det är bara 0,6 ml i den här. Den kommer man ju ta slut på 1,2 minuter ungefär. Men kolla bara, det är sharp alltså. I like them. Nu kommer vi då till det steget som får mig att börja gråta. Jag sminkar mig i stort sett aldrig, speciellt inte med eyeliner, utan lösögonfransar. Jag har ju väldigt små fransar, jag tar inte hand om dem även om jag försöker. Jag får panik av tanken att använda en böjare, men om det är så det står så ska vi göra det. Det första är i alla fall mascara nummer ett. Börja med denna för att få fylliga fransar. Då börjar vi med denna för att få fylliga fransar. Oj, nu du har ni hon slagit på stort, hörni. Det här är Anastasias Lash Brag, deras volumizing mascara. Jag har ju velat testa den här, men jag har ju tyckt att det är för mycket pengar för en mascara för en person som bara använder lösögonfransar. Men det är helt rätt, vad tung den är.
Men den är så vacker. Jag är jätteglad att Johanna valde en lite så här lyxig mascara, för det är verkligen ingenting som jag hade lyxat till det själv med liksom. Så jävla snygg. Jag älskar Anastasia, det vet ni. Vill hon att jag ska böja dem först, tror ni? Brukar inte folk göra det? Vet du vad, jag tror att jag ska, om jag har den här i närheten, så tror jag att jag ska göra det. Ja, jag har till och med en lyxig, jag har min Shiseido här till och med. Jag böjer mina fransar först då. Det är som sagt ingenting som den här tanten brukar göra. Men de är lite längre nu sedan jag började med franserum. Men så slarvade jag några veckor och då tycker jag att de gick tillbaka lite, men... Let's go! Mascara nummer ett. Anastasias Lash Brag. Ooh, den här wanden ser precis ut som Too Faced Better Than Sex eller Miss... Jag tror det. Vi börjar lägga på det. Mitt bästa tips med mascara, för bara för att jag inte använder mascara själv, så har jag ju mascarat väldigt många människors ögon, det är att gå ner i roten och wiggla lite uppåt. Nu har jag ganska korta fransar, eller väldigt korta fransar, så för mig finns det inte så mycket att wiggla. Det viktigaste är bara att komma ner i roten ordentligt. Okej, den här, oj, ni kommer inte se det här. Ni får ta mig på mitt ord när jag säger att den här ger faktiskt as, vad sa hon, för fylliga fransar, sa hon inte det? Och det kan jag ändå köpa. Jag önskar att jag hade en kamera här i min spegel just nu. Ganska torr mascara, eller? Jag får nog kanske ta lite till bara för att... rev jag ner och målade på hela lappen för sättningsspray. Nu målade jag mascara på ögonlocket också. Det går bra nu. Som sagt, jag är absolut inget mascaraproffs på mig själv, för det är ingenting som jag... brukar ha, men som sagt, ni ser nog inte det, men de är rätt jäkla fylliga alltså. Eller ni ser nog inte, ni ser inte det för att jag har eyelinern, men jag ser, och det ser riktigt bra ut. Jag är taggad, det ska bli kul att testa den mer. Jag tror att jag måste testa den, du vet, för det här är en teleskopik. Oj, det var det. Jag kände det på förpackningen, förlåt, jag kanske ska läsa lappen först. Sedan toppar du med denna för att få längden och separera. Voila, perfekta fransar. Vi ska se, det här kände jag igen direkt. Jag har inte använt den här i alla fall. Det här är Telescopic Extra Black, Extra Black, Black Extreme Lengthening Mascara. Och den har en mer silikonig applikator. Och det här är ju OG, jag är lite äldre än Johanna. Men när jag gick i skolan, alltså typ högstadiet, då var det här all the rage. Men då var det där i den guldiga tuben, eller typ så, vad är den, typ silverguldig. Oh, lite spindelfransvarning på den här sidan nu. Ja, men alltså mina, oj, mina fransar syns ändå, det måste jag säga. De brukar inte synas allt, punkt slut. Nu har jag studerat fransarna lite, tittat nära. Jag måste säga att jag är imponerad, jag kan verkligen förstå vad hon menar med att den här kombinationen är bra. Fylligheten och separationen tycker jag, alltså hela, att de blev så fylliga med den här var fantastiskt. Och längden med den här jättebra. De är på gränsen lite spindliga för min del, alltså de är lite tjocka, men jag tror att det är för att ett, jag är inte så van att lägga på mascara på mig själv. Och två, att jag inte riktigt, jag kanske använder lite mycket av något steg. Men oavsett så är jag jättetaggad, jag kommer definitivt att fortsätta använda de här. Speciellt nu då när jag börjat med fransserum ordentligt för att få lite längre fransar. Så jättenice, speciellt skönt typ när jag ska jobba och så. För att det är ganska jobbigt tycker jag att jobba 8 timmar och ha lösögonfransar på sig hela dagen. Whoop! Så jättetaggad, jätteroligt verkligen. Ska bli kul att använda mer. Okej, låt oss prata ansikte. Älskar hur fint det blir på huden med denna produkt. Jag brukar inte använda fingrarna utan en traditionell foundationborste. Okej, det här är The Ordinary's High Spreadability Fluid Primer. Jag är ju en primer-människa, jag tror väldigt mycket på primer, så jag tycker väldigt mycket om det. Vad säger då den här att den ska göra då? Lightweight Surface Smoother och Primer. Så det här är alltså typ en lite mer silikonig produkt tror jag. Undrar om vi har någon traditionell foundationborste. Så, jag tror att det är en sån här hon menar. Och det hade jag en. Låt oss se. Oj. Undrar hur mycket man ska ha. Det där är lite, oj vad mycket produkter kom på sidan. Får lägga lite här bara. Jag lyckades få det på sidan utav förpackningen. Jag tror, jag är ju ganska torr. Men inte supertorr nu på sommaren, om jag bara tar hand om huden och stannar ute i solen. Så jag är rädd att en sån här produkt kommer bara kännas slippen slidig på mig.
Men vi ska se. Jag tar framförallt i T-zonen. Men wow, snacka om att smudda ut alltså. Okej, okay, I'm not angry about it. Jag ska låta den sjunka in lite grann innan vi pratar om den, men shit vad smooth jag är. Det ska bli kul att se hur den känns. Här är tunnhår. Hur det känns när jag ska börja med basen och det då. Men det här är alltså The Ordinary's High Spreadability Fluid. Den känns väldigt, väldigt utjämnande. Jag ska titta på huden också kanske. Inte bara känna. Inte alls dumt. Vi får se hur den känns när jag lägger på det då. Nu ska vi ta de här små lapparna. Och då ska vi se här. Då börjar vi med foundation. Välj mellan följande. Anastasia, det är alltså Luminous Glow. NARS Sheer Glow, Makeup Revolution Stick. Borste, rund, kabuki, hiccup. Det var väldigt bestämt. Jag läser alla de här. Jag kommer ta Anastasia tror jag. För att det är den jag har det bäst färg. Jag tror att NARS tyvärr är lite ljus för mig just nu. Jag kommer använda en round kabuki. Det har jag här ifrån hiccup. Och Anastasias foundation, då ska jag gå och plocka fram den. Concealer då. Välj mellan följande. Tarte Shape Tape. Absolut inte. Jag har den inte heller. 50, den har jag. Den tycker jag är bra, men jag älskar den inte. Conceal och Define ifrån Revolution. Avgudar. Absolut favorit. Men jag tar 50 eller Conceal och Define. Vi får se vad vi kommer där. Och löspuder har hon valt åt mig då. Jag såg att du har Huda Beautys löspuder. Använd det, bästa som finns. Dyrt, men bra. You said it friend, you said it. Jag älskar också Huda Beautys. Min största problem med Huda Beautys puder dock är doften. Jag tycker att den luktar alldeles för mycket för vad den är. Men den, alltså den här kombinationen då, Anastasia Luminous Foundation, Conceal och Define och Huda Beauty har jag använt otaliga gånger. Fantastiskt, så därför kanske jag borde ta 50. Men jag springer och hämta dem och så applicerar vi dem. Jag blandade ihop en färg och la på mitt ansikte. Det här är alltså Anastasia jag har i 131 och 160C. Och det här är då, nej det här är Lux Buffer. Det var inte den jag skulle använda, eller hur? Round Kabuki vill hon att jag skulle använda. Wait a second. Here it is. Det här är alltså Round Kabuki. Jag tänkte helt fel. Som jag tänkte applicera, jag börjar det. Jag kan säga det också att jag har en rabattkod just nu med hiccup. Som jag lämnar på skärmen eller nere i beskrivningen. Den gäller tills den 30:e. Om jag inte missminner mig. Nu ska vi se. Och den koden tjänar jag lite pengar på om ni använder. Jag älskar den här foundationen. Det är en av mina absoluta favoriter. Någonsin. Topp 3 någonsin. Men jag älskar i alla fall verkligen den här foundationen. Jag tycker att det är one of a kind. Och det har ni hört om ni har följt mig på kanalen ett tag. Vi fortsätter. Jag bestämde mig för att ta Fenty Beauty. Så jag har faktiskt inte använt den på ett tag. Det här är Fenty Beautys Pro Filter Concealer. Och jag har den i 130. Den kanske är i det ljusaste laget. Men det var inte så farligt. Men jag tar bara lite här. Lite här. Lite här. Alltihop i samma dipp och bara ena sidan utan den. Så det kanske ser ut som att det är mycket produkt, men det är det inte. Visst gav hon mig ingen instruktion på concealern, vilken, alltså hur jag skulle applicera den eller? Nej. Och då, jag gillar inte att, jag använder alltid en svamp i stort sett till concealer. Jag använder den här bara till ögonskuggsbasen innan idag. Därför den är skitig. Den här 50 concealern tycker jag är ok. Fantastisk om man är oljig i huden. Men ganska torr om man, alltså den är ganska, den torkar ner väldigt snabbt. Det här är ett av mina favoritlöspuder i alla fall, det är Huda Beauty. Det enda som jag inte tycker om med det här, för det är ett fantastiskt fint puder. Det är lukten alltså, den doftar så jävla mycket. Nu river jag alla mina nya mascaror och gårdagens läppglans, ni vet, ni vet. Jag tar Tati Beautys puff. Och jag bikar ju inte, jag är lite osäker på om Johanna gör det. Men jag bikar i alla fall inte, inte min grej. Men förbannat jävla fint löspuder alltså, eller setting powder. Vi fortsätter, jag använder bara det, jag kan säga det att teleskopisk mascara var fantastisk på underfransarna. Det var jag taggad på. Bronzer, highlighter, blush, läpppenna, liquid lipstick, jag rev någonting mer och setting spray. Vi kör väl igång med bronzen tror jag. Oj då, nu har hon skrivit en hel novell. Nu känner jag mig dum som inte gjorde det. Jag hittade denna hos Nikki Tutorials och självklart behövde jag köpa den också. Tipsar alla mina kompisar om just denna för att den lägger sig så fin, perfekt kombo och varm och kall. Du kommer älska den. Använd en Kaja F04.
Okej, jag hittade reda på Kaja-penseln. Det här är en av mina favoriter från Kaja. Den är sjukt mysig. Låt oss se. Från Nikki Tutorials alltså. Oh! Bougie! Jag fick någonting som jag aldrig testat någonting från det här märket. Vi ska snart få se. Jag ska bara få upp den ur plasten också. Jag har aldrig testat någonting från det här märket. Det här är från Jouer. Det här är deras Sun Swept Bronzer. Den här har jag tittat på säkert 20 gånger. Shit alltså, kolla. Åh! Oh, look at it. Shit, vad fin! Johanna, you nailed it. Light to medium bronzer duo. Alltså shit, vad fin. Den här har jag tittat på så många gånger. Nu är jag med. Jag kommer blanda båda de här. Jag tror att det kommer bli ganska bra. Oh yes. Jag gillar verkligen den här Kaja-penseln, just att den är fluffig. Jag gillar verkligen formen på den. I really like it. Åh jävlar. Det här nailade du, Johanna. Vilken färg. Jag älskar sånt här. Den är mörk nog att vara en bronzer för mig, men den är inte så mörk att jag kommer se umpa lumpa ut. Åh, yes. I love it. Spännande. Jag har tänkt så många gånger att jag ska testa fler saker, eller någonting från Jouer. Jag har förresten testat ett liquid lipstick som jag fick i någon box från Beautylish någon gång. Kommer på nu. Det här var hittills det bästa, okej. Så mycket, det är inte någonting som har varit dåligt eller. Det är bara att jag är väldigt van utan fransar, eller ovan utan fransar med sysatingen. Vad fin, I'm so excited. Jag är också så varm nu, för det här är så, man blir så himla shit. Sen vet jag att en del lägger highlighter först och en del lägger rouge först. Jag fick lära mig på min makeupartistutbildning att man lägger highlighten, alltså bronzer, highlighter, rouge. Och det är så jag egentligen tycker om att göra, jag gör lite olika. Och jag tänker att vi gör så. Så highlighter, nej, bronzer, highlighter, rouge. Och det här är highlighter då. Nu ska vi se. Här står det, ända sedan jag testade denna palett för första gången har jag älskat den. Så otroligt fin highlighter och absolut inte pudrig. Använd en fanbrush. Gärna Kaja. Hatar fanbrushes. Jag har inte Kaja fanbrushen kvar. Jag vet inte om jag har någon fanbrush. Jag ska kolla, men först ska jag... Från Dollface, eller? Doll Light Duo. Dollbeauty.com. Det är inte samma som Dollface, eller? Shit, vad lika estetik de hade. Just saying. Just saying. Ah! Skojar du med mig, Johanna? Kolla. Okej. Okay. Oh, I'm so excited nu. Shit, jag älskar highlighter, det vet alla ni som följer mig. Jag ska leta, se om vi har en fanbrush. Annars får vi använda en annan sort helt enkelt. Vet ni vad, jag har faktiskt ingen fanbrush. Jag tar den här. Det här är Kaja F08. Den är inte lika hårt packad som en sån highlighterpensel som jag brukar ha. Utan det här blir mycket, mycket mjukare. Och det kan imitera lite en fanbrush. Så att jag tänker att jag gör det istället. För att jag antar att Johanna vill ha ett lite mer mjukare glow på min look idag. Än vad jag brukar ha. Oj, jävlar. Oj. Okej, det här var ju bäst hittills, men shit. Om man bara vill ha lite så här, tänk att, jag tar det båda förresten om ni undrar. Man lägger bara relativt lite och bam. Oj, oj, oj. Jag lägger också lite resten av ansiktet för jag vill vara en glowing goddess. Jag har aldrig sett den här innan tror jag, jag känner inte alls igen den. Dollbeauty.com, jag trodde verkligen att det var Dollface, de har väldigt så här, samma... Static, men det kan ju vara något helt annat såklart. Shit vad kul. Jätte, jättefin verkligen. Gud, det kliar lite på nosen. Så himla fin. Vi går vidare till rouge hörni. Det här är blush. Denna färg är perfekt och den är så billig. Dock går förpackningen sönder rätt lätt. Okej. Kaja F06 ska jag använda till den här. Oh, den här beställde jag nästan i min senaste beställning, men jag lät bli. Men jag har hört flera som tycker att den här är bra. Det här är alltså Blush Reloaded Peach Bliss. Älskar peachiga rouge. Jag tycker det är så jävligt fint. Både min hudfärg och
som Österrike liksom. Ska vi se, förpackningen går sönder lätt. Tydligen så kommer jag inte heller in på förpackningen. Naglar. Oj, oj, oj. Och så är den snedskuren ganska fluffig pensel. Ganska lågpigmenterad för att vara ett rouge från Revolution. De brukar kick it up, men fint. Kolla. Så drar vi upp det lite så vi får lite foxy foxy nu när jag ändå har uppsatt hår. Så. Fin färg. Byggde upp jättefint. Mjuk. Applicerade superfint. Den får också mycket väl godkänt. Gud, nu är jag nervös. Det finns inte en chans att det kommer gå så här bra för mina stackars produkter som jag har valt ut till henne. Vi ska i alla fall köra ett setting spray. Billig och återfuktande. Nyx tror jag. Ja, den här har jag testat. Jag har haft flera. Det här är Dewy Finish ifrån Nyx. Och den är jättebra, jag håller med. Jag har den inte längre för den är slut och sen har jag inte köpt om den för att jag har så många. Men super super bra setting spray verkligen. Nu ska vi se. Och jag gillar ju då att blötlägga mig helt. Mitt batteri blinkar lite så jag ska, medan den här torkar in, byta batteriet på er och så kör vi läppen. Känns som att det var ungefär den här vinkeln va, som ni var i, eller? Nu ska vi se, det är en läpppenna och ett liquid lipstick. Läpppenna står det, den perfekta färgen som håller hela dagen, älskar. Och om jag inte har tagit fel så är det född 1993, det är jag. Bra, Johanna. Då är det någon som heter det säkert. Urban Decay? Jag tror inte att jag testat några från deras läpppennor. I, heter det 1993? Det gör den! Jag är imponerad. Nej, jag tror aldrig att jag har testat en läpppenna. Jag har en ögonpenna, men inte en läpppenna. Älskar Urban Decay's aesthetic, alltså hur deras förpackningar och så är. Men min stackars spegel, den har jag helt slängt upp pipsvängen hörni. Var det en spegel i den här? Yes! Då löser det sig. Okej, okay. Om hon tyckte att den här var den perfekta läppfärgen, då kommer hon att tycka att den som jag skickade är lite lite ljus. Men, och den här är lite lite kallare också än den jag valde. Okej, okay. Färgen på den här är ju helt fantastisk. Den är ganska neutral faktiskt. Den är också nästan lite rosig. Ni vet ju vad min absoluta favoritläpppenna. Jag ska inte säga någonting ifall att ni inte har tittat på Johannas video än. Jag la lite som en ombre så får vi se vad hon har tänkt på liquid lipsticken, men väldigt mjuk formula, väldigt behaglig formula, extremt pigmenterad, lätt manövrerad. Hoppas den är lätt att vässa, då kommer jag älska den, men jag älskar framförallt att den heter 1993. Sista steget, liquid lipsticket. Detta blev lite svårt. Du får nu ta ställning vad du tycker. Jeffrey eller Tati? Tyvärr är detta min absoluta favorit. Då är det alltså ett Jeffrey Cosmetics lipstick här i då. Jag har massa Jeffrey Star Cosmetics paletter framförallt. Det här är alltså Mannequin då. Så jävla fin. Jag har inte, jag har testat liquid lipstick från Jeffrey Star innan, men inte det här. Angående ställningen till Jeffrey, Shane, James Charles, Tati, alltså jag bryr mig inte. Jag orkar inte bry mig längre. Jag kommer nog antagligen inte lägga mina pengar på någonting som är i närheten av dem på en ganska lång tid. Tati är svårare för mig, för att hon är en av mina absoluta favoriter. Men kan jag ta ställning mot min absolut största idol som jag gjorde tidigare i somras, så tror jag att jag kan ta ställning där också. Så jag tror inte att det kommer hamna några pengar där heller. Men jag ser fram emot att testa den här. Jag kommer definitivt testa den här idag, för att du så vänligt har köpt hem den åt mig. Ja fy fan vilken fin färg. Då tror jag att jag kommer göra så här. Jag lägger liksom där jag inte har någon lip liner och bländar ut den. Gud, jag vet inte när jag använde ett liquid lipstick senast. Jag har ju mer eller mindre helt gått vidare till, eller gått tillbaka till vanliga läppstift, men den här lipkombon, åh fuck, svinfint, svinfin kombo. Något kall till de här ögonen, hade jag vetat att det var den här läppkombon så hade jag kunnat tagit lite mindre varm på ögonen, men who the f cares, ärligt talat alltså. Shit, jag älskade allting.
så bra. Ska vi wrapa upp det lite? För det första, tack Johanna, svinbra grejer. Helt otroligt att det enda som jag hade testat innan. Ja visst, jag har testat någon form av telescopic för 10 000 år sedan. Ja, jag har testat andra färger av Jeffree Star Cosmetics, helt ok. Och jag har testat misten ifrån Unyx, också helt ok. Men resten, alltså saker som jag inte använt, saker som jag älskar, jätteroligt. Ögonskuggspaletten, jag visste att jag älskade Beauty Bay. Jag kan verkligen Johanna rekommendera om du vill ha lite mer färgglada färger också, att kika in på 42 color paletten. Jag har också nyligen gjort en video för er, resten av er, om ni vill se. Oh, det enda som jag faktiskt inte helt är överens med, det är bryngelén. Och det är av den enda anledningen att jag känner den inte på brynen. Alltså den har inte flyttat, mina bryn ser ut som att jag inte har någonting i den. Och om man kanske redan har brynlaminerade bryn, min laminering har gått ut liksom, då tror jag kanske att den här funkar bättre. Jag vet att den här är väldigt omtyckt, men den gör inte så jättemycket tyvärr med mina väldigt stubborn, hårda och grova hårstrån där. Allt annat, men det bästa av allting måste jag nog säga är Duolighten och Jouer bronsen tror jag. Men wow, vilka fina grejer. Det ska bli kul att se hur den här primern känns över lite tid. Men den ser väldigt väldigt fin ut. Den är härligt alltså. Ser väldigt väldigt fin ut, så jag är supertaggad. Så tack så jättemycket Johanna för att du ville göra den här collaben med mig. Glöm inte bort att kika på henne i sociala medier. Instagram, YouTube-rubbet är länkade där nere. Jättekul video. Jag hoppas som sagt att ni springer och tittar på Johannas video nu, där jag har skickat ett paket till henne. Det är fullspäckat med goingar. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!